Ja, välkomna tillbaka. Nu ska vi alltså höra från Johan Lundberg och ska vi se om Johan är med oss. Det ska jag vara. Hej Johan! Hej! Och du ska prata lite grann om hur det är att leverera fysisk imaginär upplevelse digitalt, eller hur? Ja, jag tänkte berätta om ett projekt som jag blev involverad i som heter Satans trilogi. Det var ett teater och konstprojekt i Stockholm. Ja. Ja, men du är välkommen. Scenen är din. Tack så mycket. Ja, precis som Erik vi hörde från förut så jobbar jag mest med virtuella rundturer och med att förmedla verkligheten så som kameran uppfattar verkligheten. Även om det görs med HDR-teknik oftast. Och det gjorde jag tills jag blev inblandad i det här med Satans demokrati som det hette då. Som blev Satans trilogi. Och lite bakgrundshistoria på det. Så Satans trilogi var ett konst- och teaterprojekt i Nacka. Där kreativa människor tog över ett kontorskomplex som skulle rivas. Och fick något form av rivningskontrakt där. Och 2015 så hade de första föreställningen. Så att, de fick alltså fyra våningar i det här kontorskomplexet och där gick över 1000 personer loss med, som var konstnärer, som var skådespelare, musiker och fotografer. Och det var ett helt fantastiskt projekt som jag ska visa lite här av. Jag blev då inblandad för jag ville ju dokumentera det här. 2015 då hade jag hållit på med virtuella rundturer framförallt på Google Maps i 3 år. Och hade fotat mycket frisörer och hotell och restauranger. Men jag hade inte sett så mycket konstprojekt. Jag hade inte sett så mycket teatrar eller andra kulturella organisationer som hade använt sig av det här med det virtuella på den tiden. Så att, jag tyckte att det är klart man måste göra. Så att jag blev kontaktad av dem och blev inblandad i projektet och fick både fotografera den här fantastiska utställningslokalen. För mellan att de hade de här teaterföreställningarna som var helt magiska där man som publik fick gå omkring i miljön och uppleva en teaterföreställning som pågick i alla rum hela tiden. Vilket gjorde att varje enskild persons upplevelse av det här var ju helt unikt. Förutom en startscen och en slutscen som alla upplevde tillsammans så blev det ju liksom en helt egen teaterföreställning för varje enskild person. Och hur dokumenterar man det på ett bra sätt så att folk får samma typ av upplevelse? Det blev ju jätteknasigt, men jag ska gå in lite på vad jag gjorde med när jag fotograferade och visa lite exempel. Men det jag gjorde när jag filmade föreställningen var ju naturligtvis så att jag filmade under flera föreställningar och gick omkring med en 360-kamera. Och det blev ju jätteknasigt i efterhand. Vilket är bra eftersom det var jätteknasig föreställning. Det var jätteknasigt att vara där. Och det var en helt... Det var det mest uppslukande jag har varit med om. Vi ska se om jag hörs fortfarande. Nu ska vi se bilden ni hör med, hoppas jag. Annars får någon hojta till i chatten. Det hörs bra. Jättebra. Jag försvann i mina lurar så jag blev lite nervös. Jo, här har de ju tagit över
kontorskomplexet och gjort en entré där man kom in. Och det är inte så konstigt. Men så här kunde det se ut i en korridor. Hoppas ni ser, ni får förstora min bild där, för jag delar inte skärmen, för jag tror det fungerar bättre så här. Det syns bra. Och det som är komplicerat när man ska göra det här tycker jag är att det här är en helt imaginär miljö som tusentals konstnärer har byggt upp, och olika konstnärsgrupper eller konstnärer fick varsitt rum och så fick de instruktioner från regissören och från huvudgruppen om vad som behövdes i teatern, och sen andra fick helt fria tyglar. Och hade jag fotat det här så som jag brukar fota virtuella rundturer med HDR och man ser till att alla färger är exakt korrekta och så vidare, så hade det här blivit jättekonstigt. Och det är också någonting som jag har tagit med mig i mitt vidare arbete med det virtuella, att inte fota och inte presentera det som kameran ser, utan att mer fånga upp det som jag upplever också. Så att det blir liksom en tolkning av vad jag ser och vad jag upplever när jag är på plats. Och nu blev det ju det här ett väldigt extremt exempel på det. I och med att det var så många som var med och det var så mycket konstiga rum. Det jag valde att göra här var egentligen att jag begränsade mig till en bild per rum. Dels för att det var så otroligt stort jobb ändå. Jag tror första fotograferingen var 2 våningar här. Och det är ganska långa korridorer och ganska många rum som ni ser. Och i och med att jag begränsade mig till ett foto per rum, då var ju frågan var ska jag placera kameran för att fånga det som konstnären ville berätta. Och det som ingår i teatern sen. Så att de som ser det här i efterhand får samma känsla som jag fick när jag var där, som publiken fick när de var där. Och även vad konstnären ville säga med rummet. Det var ju en utmaning i alla rum. Och sen också får man tänka också vilken höjd man ska sätta kameran på för de som tar emot bilderna och som ser det här. Jag ska se om jag hittar ett till exempel när Erik pratade förut om sina projekt, så visade han exempel. Och det var ju vanliga HDR-projekt. Nu klickar jag väl bort härifrån. Det var ju sådana vanliga HDR-projekt. Där man fotar för att se allting. Medans i det här projektet så... Naturligtvis fotar jag HDR för att ha så mycket redigeringsmöjligheter som när jag kom tillbaka och skulle redigera allt det här. Men sen när jag fick börja redigera så fick jag försöka komma ihåg känslan jag fick när jag kom in i rummet. Som till exempel det här rummet
kameran fångade ju inte alls att det var så här rött till exempel och överexponerat. Men det var ju den känslan som jag fick när jag kom in i rummet, och det var den känslan som jag tror att konstnären ville komma åt och var ute efter. När man kom från den här mörka korridoren och kom in här till alla bröd, allt bröd som hängde i taket och löpbandet på golvet och tågspånen på golvet. Och det här hålet som gick in i ett annat rum som var nästan likadant. Då var det så här överblåst och så här mycket färg som jag upplevde att stod emot den när man gick in. Och någonting jag märkte också när jag begränsade mig till en bild per rum. För normalt när man gör en så här virtuell rundtur, då har man ju flera bilder på ett, i ett rum. Och som standard så har man en bild precis vid dörren. Och så har man en bild på andra sidan dörren så att man får en mjuk övergång mellan rum och korridor eller mellan rummen. Men i och med att jag begränsade mig till en bild per rum så fick man inte det, utan det blev en, det blir de här hoppen som ni ser. Och bilderna har inte riktigt hamnat på rätt ställe, vilket också förstärker den här känslan av förvirring och känslan av illusion, att man är förvirrad, att man inte vet vart man är. Det var precis så det var att gå omkring här. Man kunde komma in i ett rum där någon hade byggt en labyrint, och sen när man kommer ut på något helt annat ställe och man visste liksom inte vart man var, och man har glömde bort vilken våning man var på. Och det är någonting som jag har tagit med mig när jag jobbar vidare med andra virtuella rundturer. Att jag försöker lägga in mycket mer av vad folk upplever när man kommer in. Det spelar ingen roll egentligen om det är en teaterföreställning eller om det är en frisersalong. De som har inrett frisersalongen, de vill ju förmedla en känsla när man kommer in i salongen. Och då ska ju mina bilder när jag fotograferar också förmedla den känslan. Med tekniken och var jag publicerar det här. Jag tycker ju att, precis som ni varit inne på och pratat om förut här under dagen, Google Maps är ju väldigt bra ställe att publicera sådana här rundturer. Det där handlar ju om vem man är, vem man vill nå, som man, när jag var inne på den första föreläsningen här, att målgrupp och vem vill man nå och var vill man nå ut. Och Google Maps är ju ett jättebra ställe, för att det är ju där som alla är. Alla tittar på Google Maps, alla har Google Maps. Google Maps är integrerat i även i sökmotorn. Och då blir det ju där som man är och där som man syns. Även för sådana här konstprojekt finns det ju möjlighet att göra det med. Google har ju den begränsningen att man inte får visa någonting som inte finns. Så alla de här AR-projekten som vi också varit inne på får ju enligt regelboken inte visas på Google Maps, eftersom det inte speglar verkligheten som det är. Men när man har något imaginärt som är fysiskt, då kommer man ju runt de reglerna. Och då kan man ju publicera såna här grejer. Såna här helt galna grejer som konstnärerna hittar på. Ja, Johan, vi har någon minut kvar om vi ska ha lite. Vi har massor med frågor i chatten också. Så om du rundar av lite kan vi kanske komma vidare till det. Ja, jättegärna.
Vi kan runda av där. Jag lägger ut länkar både till de här rundturerna på Google Maps. Och så tänkte jag också dela med mig av den 360-videon som jag filmade. Det är råmaterialet, så att det är bara råmaterialet som jag har klippt in i ungefärlig kronologisk ordning. Ja, superspännande. Den är 2,40 lång. Ja, perfekt. Jag tror att det har dykt upp så mycket frågor, så jag frågar Erik och Pontus som sitter och har lite extra öga på chatten vad det är som har dykt upp. Ja, bland annat så undrar några här om vad konstnärerna tyckte om dina tolkningar. Hade du några diskussioner med dem när du jobbade med detta? Nej, inte mer än att vi möttes i korridorerna och jag berättade att de tyckte att det var kanon. För de hade försökt att dokumentera det själva, så de var glada att det kom in en fotograf och hjälpte till med detta. Och framförallt blev de väldigt intresserade av tekniken då med 360-kamera, att fånga hela rummet på det sättet, tyckte ju de var kanon. Ja. Sen är det många som tycker här att det är väldigt fint att du lyfter den här vikten av tolkning, och inte alltid en dokumentation och rekonstruktion en fråga om tolkning. Och hur har du tänkt på hur du ska kunna dokumentera den här typen av process? Ja, men det är så himla svårt att dokumentera, tycker jag, för att det handlar ju mycket om känsla. Alltså, vilken känsla har jag? Och det tror jag ju är det som också blir unikt för var en av oss som jobbar med det här och som jobbar med att fotografera. Att det gäller ju att mer och mer för dem som vill få sina saker dokumenterade på ett sätt, att tänka mer som brudgummen. Att man väljer en fotograf som har bilder, som har tidigare bilder och som tänker på ett sätt som man själv vill dokumentera det man gör. Så att man väljer en fotograf och en dokumentatör som inte bara fotograferar verkligheten utan också jobbar med känslor och jobbar med själva upplevelsen i helheten. Ja. Ja, det var jättespännande. Får gå in på din länk där och titta vidare. Spännande miljö att se. Ja, men den är häftig. Jag rekommenderar VR-glasögon. Jag försöker ordna det. Tack. Ja, tusen tack, Johan. Superspännande. Jag tyckte också det var roligt att du lyfte det här. För vi har i vår digitala strategi ända från början 2015 sagt att vi ska, du sa exakt som vi har formulerat oss, vi ska möta våra besökare där de är. Det vill säga till exempel på Google eller på Facebook eller på var de nu befinner sig någonstans. Och inte skapa egna rum, så att säga, som vi ska dra besökarna till. Ja, det är också en jättespännande fråga att kunna prata vidare om.